Finns det inga stora starka karlar? Nej, men snälla Agda här. Snälla mamma, snälla gå bort. Vet du vad? Man knackar innan man stiger på hos en dag. Hos en dag? Tänk att du behandlar mig som vadå? Ja, det kan jag inte ens säga. Kvinnor misstror en allt när man behandlar dem som människor. Så det är inte. Men människa är en piga. Äsch, men ikväll ser du så jag en trollkarl. Jag kommer för att förvandla dig till en gudinna. Vilket bevisar att syftet med äktenskapet, liksom i krig, är att lära folk snabbaste vägen att hata varandra. Ett förtjusande tal, min käraste. Vi är en synnerligen klok familj, kyrkoherden. Känslor håller vi oss inte med. Det är för vulgärt. Inte vara någon gudinna, jag vill vara mig själv. Jag skulle kika på mig själv genom ett nyckelhål. Och bli vansinnig av åtro. Det är precis som hemma det. Kommer en dag då du sitter där ensam och har det tråkigt, precis som alla vi andra. Tänk, menar alltid så mycket att prata om. Prata inte dumheter, Alexandra. Ni kvinnor har en förmåga att göra oss livrädda. Ni är så inställda på att ge oss allt. Vad som är fel här i världen är att kvinnor alltid säger att kärlek är det enda viktiga. Det är för att jag är kvinna. Man gör ju alltid som man vill. Eller vad han anser att han måste göra. Hopps, alltså! Där sprack bruden och brudgummen. Det är verkligen en fin bild av äktenskapet. Man behöver bara peta på det så trillar det ihop. Hjälp mig och bär bruden till sängkammaren! Ha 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 ha